känslan och hur ser du på årets trupp? Det är alltid väldigt spännande för det försvinner några spelare som givetvis har fantastisk kvalitet. Det är därför att få chansen att spela ut Europa och också göra att vi får in en slant så vi kan återinvestera i vår verksamhet och skapa nya spelare. Så är det. Och så får man in nya personligheter och nya spelare med härliga kompetenser som ska in i en grupp av människor som ska arbeta tillsammans. Och dessutom ska man sätta sig lite hur vi väljer att spela här i Elfsborg och så vidare. Och det är en otroligt intressant process. Och den pågår ju ofta då januari, februari, mars och så kommer man in i Allsvenskan och så börjar det på något sätt efterhand att ta form. Men vi har ju utöver de egna som kommer på hösten så är det ju Alex Dyer och Jesper Karlsson som har kommit in utifrån till den här säsongen. Och det är ju två på sitt sätt helt fantastiska spelare med otroliga offensiva kvaliteter och härliga personligheter. Och Alex som har kommit lite längre i karriären och är 27 och lite mer erfaren också. Och bidrar med vissa ledaregenskaper och gör att vårt mittfält kan sitta ihop på ett bra sätt både offensivt och defensivt. Och så har vi Jesper Karlsson som har den här kvicka, irrationella, extremt talangfulla, lekfulla som gör att han egentligen har potential att gå hur långt som helst. Vi har en riktig bra grupp. Det är ganska intressant nu när vi har så många unga killar som ger så mycket energi i laget. Och det har man känt att det behövs. Och det ger dem, det ger oss äldre erfarna spelare mycket, mycket nytt och nytt liv. De kommer upp och liksom bara kör på och de gillar ju fotboll fortfarande, om man kan säga så. Det är inte riktigt ett jobb som det är för vi gamla. Så det ger oss äldre mycket energi och så handlar det för oss om att lära dem reglerna på utanför planen. Men de ger oss väldigt mycket och det ska bli intressant. Hur känns det att byta hit? Vad är den stora förändringen av bortsett från vädret? Ja, det är den bästa faktiskt. Men det är klubben, storleken av klubben. Det är en jättestor historisk klubb. Jag har känt det från första dagen till. Fast när man går på arenan, man ser på väggarna att de har vunnit guld, har haft väldigt bra spelare förut och nu, så ja, det känns som det är en jättestor klubb, så det är största skillnaden. Hur mår du? Jättebra. Ja. Är du nervös? Nej. Nej, absolut inte. Nej. Du, hur gammal är du, för någon som inte vet? Jag är nyss fylld 23. Ja. Det är jag, är gammal. Det är ju... Va? Ja, gammal känner jag mig. Man är inte 20 längre. Nej, inte 22 heller. Nej. Hur känner du dig i truppen? Känner du dig som att du, för du har ändå varit här ett stund och så har du gjort bra ifrån dig och varit med i många olika, ja, inte minst landslagssammanhang och grejer. Känner du dig som en av de rutinerade eller tillhör du de här yngre lovande? Jag vet inte, jag får ju fortfarande plocka upp grejerna efter alla på träningen, så jag är väl bland de yngre. Men jag känner mig, jag har varit med som du sa ett tag nu och jag har väl blivit lite, vad kan man säga, lite mer rutinerad än jag har blivit. Och jag känner att jag har samlat på mig mycket erfarenhet och försöker ta med det in i mitt spel och även in i min roll nu i laget då, och försöker utveckla spelet. Blir man bättre av en sån turné som du går i det här landslaget? Det kan väl vara både och, det beror lite på hur det känns. Men jag fick peta in en boll där i sista matchen också som höjde upp hela helheten på hela det lägret. Så det känns som jag tog med det, absolut. Hur känns det nu då, inför premiär? Känns det bra? Ja, det känns jättebra. Både personligen och som vissa andra har sagt här nu, sista två veckorna här efter
att vi åkte ur cupen, så tycker jag verkligen hela gruppen har höjt sig, och det märks både på träningar och i de träningsmatcherna vi har spelat efter det.